Alltså den här frisyren. Jag tror som heter Magica the Hex från von Anka. Ja. Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag har varit och shoppat böcker och jag vill visa upp de här för er. Jag var på någon slags lite äventyr, dagsutflykt med familjen. Åkte till Uppsala och självklart besökte jag The English Bookshop där borta. Jag gick in, strosade runt, tänkte att jag vet inte vad jag är sugen på. Fick hem, eller köpte först 3 böcker. Sen så mötte jag upp min mamma, pappa, eller familjen då. Och du vet, de satt och fikade. Så jag satt mig ner och så bara, jag bara hej. Och så tog jag upp böckerna. Ni vet ju hur det är när man kommer ut från en bokaffär. Man vill bara, ja men du vet, man känner på dem, luktar på dem, bläddrar i lite i dem. Bara liksom har dem i handen så. Så tittar min mamma på mig och hon bara, alltså vad gör du för någonting? Jag bara, men de är så fina. Hon bara, oj, betyder det så mycket för dig att köpa nya böcker? Blir du så glad? Jag bara, ja, det är det bästa som finns. Så gav hon mig en slant och sa, gå tillbaka till bokhandeln och köp några till. Så jag gick in igen. Och köpte 2 böcker till som då mamma bjöd på. Så sammanlagt har jag 5 nya böcker som jag tänkte att jag skulle visa upp här för er. De första 2 jag tänkte visa upp, för de är 2, för de sitter lite ihop till en serie. Är, för er som inte vet så älskar jag ju The Final Empire-serien av Brandon Sanderson. Det är en trilogi, jag har den. Ja, ni ser den inte, jag har den här uppe. Jag är, alltså vilken fantastisk fantasy-skribent Brandon Sanderson är. Och jag vill såklart läsa mer av honom och dyka in i den här världen, det här universum som han har gjort. Så jag köpte den här, The Way of Kings. Nu ska vi se, det här är part 1 och det här är part 2. Det här är alltså första boken i trilogin om The Way of Kings. Och den här boken heter The Stormlight Archive Book, tror jag, book 1. Och ja, det här är book 1. Hela den här är ju alltså första boken i en trilogi. De har delat upp den. Så då har vi part 1 och part 2. Jag ska lägga fram dem, jag tycker de är så snygga. För att jag vill ju jättegärna ha dem i den här utgåvan för mina Final Empire-trilogin har ju den här det här utseendet. Och då vill jag ju ha dem. Vad de handlar om? Vet ni, jag vet inte så jättemycket. Jag vet bara att det är typ samma universum. Det är Brandon Sanderson och det är förmodligen en episk fantasy-saga som jag gärna vill ta mig an. Jag köpte lite mer från Brandon Sanderson. Jag ville såklart ha allihopa, men ja, det blev inte så. Men jag köpte också den här. Jag har ingen aning hur man uttalar det här. Arcanum Unbounded. Arcanum. Jag vet faktiskt inte vad det betyder. Är det? Jag får googla upp det sen. I alla fall, Unbounded. Det här är en samling noveller. Som då, som jag har förstått det. Jag tror att det här är 9 miniböcker eller noveller som då... som då ska vara i det här stora universumet som Brandon Sanderson har skapat. Han har ju skapat olika universum, eller stort universum där de här olika böckerna ingår i. Och det här ska vara en novellsamling från de här olika världarna i det här universumet. Det här låter väldigt nördigt, det är det förmodligen, och jag vet inte om jag har förklarat det här så bra, men ni som vet, ni vet, ni andra, vi kanske kan prata om det någon annan dag. Förutom då Brandon Sandersons böcker så har jag köpt 2 andra böcker. En bok som jag fick tips om, eller jag fick inte tips om den, utan jag såg den på Instagram hos Jag är läsnördig. Älskar det namnet. Hon hade läst den här boken och tyckte den var jättebra. Och för mig fastnade jag mest för själva omslaget. Och handlingen är ju självklart, i alla fall, jag pratar om Deep Light av Frances Hardinger. Som ni ser, jag måste bara visa den lite så noga, så här. Som ni ser så är det ju havet. Jag har en manet här, en båt, jag har sjöstjärna och saknar en haj och en sjöjungfru. I alla fall, ni förstår ju, åh titta, gud vad häftigt. Ja, det fortsätter på baksidan också, lite koraller och sånt där.
För er som inte vet ska jag berätta ännu en gång att jag är ju en sjöjungfru. Och därför så lockar ju böcker som har liksom, ja, har ämnet havet. Speciellt när det är mystik och fantasy över det, så älskar jag det ännu mer. Och jag fastnar verkligen för den här. Som jag har förstått det så är det... Nu måste jag visa en gång till här, ska vi se. Oh. Ja, men titta, här är det väl den här fantasy-världen. Glänser lite mycket. Ögruppe, så vi får följa med två karaktärer som är någon slags djupdykare. Och så börjar någonting i havets djup komma upp till ytan. Det är typ det jag vet. Jag vill inte veta något mer. Det spelar ingen roll. Jag vill ändå läsa den. Jag gillade ju Frances Hardings The Light Tree. Lugnarnas träd. Jag vet inte vad den heter på svenska. Men jag är jättenyfiken på henne som författare. Och det här, den här måste jag ju bara läsa. Jag måste ha den överhuvudtaget. Den är så snygg. Och allt med den här lockar mig. Den femte och sista boken som jag fick med mig hem är en bok som jag har tittat på väldigt länge. Jag gick in i science fiction för något år sedan. I science fiction affären i Gamla stan för något år sedan. Och strosade runt där. Och då såg jag den här boken. The 10,000 Doors of January. Av Alex E. Harrow. Alex E. Harrow. Även den här är lite osäker på vad den verkligen handlar om. Förutom att jag full för omslaget. Låt oss titta på det en gång till, lite närmare. Den är så snygg. Kolla nycklar och blommorna. Den är brutalt snygg. Att det kan vara så viktigt. Ja, det är viktigt. Det är tyvärr det. Jag är lite ytlig på det sättet. Men det handlar i alla fall om January som får reda på någonstans att hon kan liksom öppna andra dörrar till andra världar, som jag har förstått det, tror jag. Ja, jag hade som sagt sett den här för länge sedan och funderat på att läsa den. Jag har inte sett den så jättemycket på Instagram, om jag ska vara ärlig. Så jag är väldigt nyfiken på vad folk tycker och tänker om den. Men jag är jättenyfiken, för att den verkar ju så här fantasy och andra världar och öppna dörrar. Ja, men ni vet det där, det är någonting som lockar mig också. Så de här böckerna är ju böcker jag verkligen vill läsa redan nu. Men jag kan nog säga att de här tre inte kommer bli lästa på ett tag. För jag vill nog köpa alla böcker i den här serien innan jag börjar. Men de här två tror jag definitivt kommer bli lästa i år. Inom en snar framtid i alla fall. De kommer inte bli hyllvärmare. Definitivt inte. Yay! Jag är jätteglad över de här. Och jag är jättenyfiken på vad ni tycker. Har ni läst någon av de här? Är ni insatta i Brandon Sanderson? Har ni läst någon av de här två? Vilken ska jag börja med? Berätta gärna för mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Annars så syns vi när vi syns. Ha det så bra! Hej då!